Nu du, Olle, hoppas jag att du också är uppvärmd med ett glatt ögonleende. För det är nämligen så att Olle Westberg är med oss på länk från Fårö. Det är väl underbart att vi kan så här, resa i geografin under denna eftermiddag. Olle Westberg har en gedigen meritlista som till exempel tidigare liberal riksdagsledamot, för detta statssekreterare på Finansdepartementet, för detta chefredaktör på Expressen, GD för Svenska institutet, och Olle var också ordförande i 2014 års demokratiutredning. Så det är ju inte konstigt att han figurerar i den här antologin. Olle ska tala om digitala angrepp för ett... nu vet jag, nu har jag skrivit helt tokigt. Men vi ska i alla fall, Olle ska prata om varför det är jättenödvändigt med ett psykologiskt försvar. Du kommer förmodligen också, Olle, beröra varför det är en gammal typ av krigföring. Och gör du inte det så kommer jag fråga om det, för jag tycker det är otroligt intressant det du skriver i ditt kapitel. Så Olle Westberg, varmt välkommen hit. Tackar. Ja, när det gäller min bakgrund så var jag ju också svensk generalkonsul i New York och träffade Donald Trump en gång. Och han är ju en person som digitalt spelar en väldig roll med sina, vad det nu är, uppåt 80 miljoner följare på Twitter. Sen följer han 46 personer och agerar hela tiden på sociala medier. Han lägger ut små filmer varje dag på Facebook och annat, så det säger ju något. Men jag ska ju alltså tala om risken för digitatur. Och jag menar, redan Genghis Khan för 800 år sedan menade att man i ett krig behöver man inte vara bara militärt överlägsen om man kunde manipulera fiendens uppfattningar. Och det där är ju någonting som i hög grad dominerar idag. När Ryssland anföll Georgien och när man anföll i Krim, så började man med propaganda av olika slag och i viss mån digitalt. Men idag digitaliseras sånt väldigt hög grad. Främmande makt använder i väldigt hög grad sociala medier för propaganda. Det är Kina och Ryssland som gör det systematiskt, men också extrema grupper av olika slag. Och det här handlar ju då, när det gäller Sverige till exempel, inte om pågående krig, för det har vi lyckligtvis inte, utan om att underminera förtroendet för de som blir valda, alltså för överheten, och underminera förtroendet för medierna. Man vill skapa en polarisering och en klyfta mellan de beslutande och befolkningen. Och skulle det bli en konflikt, militär konflikt, då skulle ju uppslutningen bakom de styrande och bakom regeringen vara sämre än tidigare. Och det är också så att man sprider massor av så kallade memes, alltså påhittade bilder av olika slag. För några år sedan så spriddes det på nätet en bild av Annie Lööf i en hijab över huvudet. Och det där, det var ju bara ren manipulation. Och sånt där pågår. Och i EU-valet då för 2019, då spelade det här en ganska stor roll. EU-ordföranden Donald Tusk, han sa då att det finns externa anti-europeiska krafter som försöker påverka europeernas demokratiska ställningstagande. Och det var alltså tydligt vad man gjorde på olika sätt i det valet. Det skedde också i Sverige, där man spridde med rysk bakgrund påståenden av typ att regeringen hindrade att det var såna här budskap från moskéer, men däremot tillät man kyrkklockor fullt ut, och det var en hel del andra saker som var rena påhitt som spriddes. Och vi vet ju, som jag sa, om Trump som ju använder sociala medier väldigt kraftigt för att stötta sig själv. Och i valet där han blev vald 2016, så använde han sig av det som heter Cambridge Analytica, det vill säga de som utnyttjade framförallt Facebook för att styra upp och skapa grupper man kan nå. Och dagen efter valet 2016 så träffade jag en person i Washington som kom från Cambridge, och han visade Cambridge Analytica, och han visade mig
på sin mobil. Han sa att här kan jag visa dig hur man kan se vilka det är som är homosexuella i Massachusetts men inte gått ut ur garderoben. Och det har man alltså kunnat styra vad folk tittar på datorn och söker efter på datorn och annat. Och då kommer man fram till något och då kan man då sända alldeles specifika budskap till dem. Det är ganska typiskt. Och det är ju så att de sociala medierna spelar en allt större roll. Jag menar, vi hörde ju på Anders Sundell alldeles nyss. Och vi i demokratiutredningen så undersökte vi ju hur det var 2014 och det visade sig att de unga till övervägande del använde Facebook som information inför valet. Och vi vet ju att ungdomsförbunden och politiska ungdomsförbunden, de är ju bara en spillra av vad de har varit en gång för evigheter sedan, jag ju till åren som synes, så hade då Folkpartiets ungdomsförbund, där jag var förbundssekreterare, 38 000 medlemmar och idag har man ungefär 2 000 medlemmar. Och det där är ganska typiskt. Centerpartiets ungdomsförbund hade 200 000 medlemmar och har idag typ 5 000 medlemmar. Och det här handlar mycket om sociala medier. Varför ska man gå på möten och bestämma om dagordningar och saker när man kan trycka gilla? Men det är faktiskt inte alldeles självklart att sociala medier behöver vara en nackdel för demokratin, även om det idag domineras av de högerextrema och de som är negativa till de traditionella medierna. Men jag var för ett drygt halvår sedan i Taiwan, det var för fjärde gången, och då träffade jag deras digitaliseringsminister som heter Audrey Tang. Och hon berättade om hur de använder de sociala medierna för att stärka demokratin. Nästan alla på Taiwan är aktiva på sociala medier. Man använder dem från regeringens sida för att informera. Och ännu viktigare är att man några månader i förväg innan man lägger en proposition, innan man lägger ett förslag, så går man ut på sociala medier och säger att det här tänker vi lägga, vad har ni för synpunkter? Och då kan alltså alla medborgare komma in med synpunkter. Och det där öppnar upp demokratin. Man får liksom känner att man kan vara med och påverka och föra fram sina åsikter. Det där är ju viktigt. I Sverige är det ju så att det är 85% av alla svenskar anser att de inte har något som helst politiskt inflytande mellan valen. Och vi har ju längst mellan valen av alla demokratier eftersom vi har nationella och lokala val samma dag. Och det där är någonting allvarligt. Och där borde man i mycket hög grad använda sociala medier för att öppna upp för folk. Men sen är det ju då den fråga som mitt inlägg huvudsakligen handlar om, nämligen vad vi ska göra åt den utländska propagandan. Och man kan ju diskutera på olika saker som dyker upp. Det handlar ju väldigt hög grad om källkritik. Skolan är central. Den förra ordföranden i Lärarnas Riksförbund, han skrev ett inlägg för några år sedan. Och han sa att dagens elever är ett öppet mål för mörka fientliga krafter som vill destabilisera vårt samhälle. Och han sa att källkritik och kritiskt tänkande är en alltför viktig del av elevernas utveckling som medborgare i ett demokratiskt samhälle för att komma på undantag i brist på resurser eller kunskap. Och så det där är ju en central fråga, nämligen att verkligen lära ut källkritik. Och public service, och då framförallt UR, Utbildningsradion, kan spela en roll för att undersöka. Sen är det så att efter andra världskriget då inrättade vi något som heter Beredskapsnämnden för psykologiskt försvar. Senare bytte det namn till Myndigheten för psykologiskt försvar. Jag var själv kronvrak så att jag blev redan som 19-åring krigsplacerad på den här och många år engagerad. Men, och då var ju syftet att man skulle suga upp ryktespridning av olika slag. Från början var det ju långt innan digitaliseringen. Och man skulle göra ständiga opinionsundersökningar som man såg hur folk ställde sig när det var kris. Och man skulle stötta bland annat utländska medier. Därför att skulle Sverige åka ut för en militär konflikt är det ju oerhört viktigt att vi får stöd av andra länder, och då måste ju befolkningen i de länderna ha ett grepp om vad som håller på att hända i Sverige, och då är det viktigt att man tar hand om utländska journalister. Det gjorde också den här myndigheten.
Men den lades ner 2008 av dåvarande alliansregeringen. Det var ganska märkligt eftersom det skedde bara några veckor efter Georgien, då Ryssland använde sig av psykologisk krigföring för att gå före själva anfallet. Men och det här har varit negativt. Och det är viktigt att det psykologiska försvaret i Sverige inte är en del av försvaret överhuvudtaget, utan är en del av civilsamhället. Man bör kunna engagera olika organisationer i det arbetet till exempel. Och nu har man efter en lång utredning så har man fattat ett principiellt beslut om att inrätta en ny myndighet. Det kommer en proposition sannolikt i början på nästa år om en ny psykförsvarsmyndighet. Och det där är ju väldigt viktigt i dessa dagar då det sprids så mycket rykten och annat som är helt felaktigt inte minst sociala medier. Men och allra viktigast om det blir en kris. Men även i löpande kan man säga så är det ju helt nödvändigt att offentligt påpeka att här pågår det ett informationsangrepp mot Sverige. Och det kommer ju att lära människor hur man gör och hur man ska använda sig av det här. Så att det kommer att bli en bra och viktig uppgift. Och det som skiljer det som nu kommer att ske från den tidigare myndigheten för psykologiskt försvar, det är ju just den hela inriktningen på det digitala. Och då menar jag sociala medier. Sen finns det ju annat. Jag var med på en övning som utgick från att främmande makt hade hackat in sig på Stockholms tunnelbana och sett till att en rad vagnar kolliderade på T-centralen och massa människor dog. För det skapade då en koncentration i Sverige som då kunde utnyttjas för en främmande makts anfall. Och det är såklart att den här cyberkrigföringen, den ska man motarbeta. Men det som är centralt i fredstid, det är just att följa vad som händer på sociala medier och ge offentlighet åt det som är informationsangrepp och manipulation. Ja, det blir en viktig uppgift. Så, tack. Tack så hemskt mycket, Olle. Det sneglar jag här nu för er som tittar framför, så är det för att jag har Olle på skärm där, men jag har er här. Så det är lite schizofrent. Det är också väldigt så konstigt att prata med en människa som man inte ser framför sig. Men vi gör vårt bästa här på Internetstiftelsen. Du, Olle, jag får en massa olika tankar och funderingar när du berättar. Jag tänker, vad tänker du förutom just liksom en ny myndighet för psykologiskt försvar? Vad tror du är viktigt att göra för att komma liksom runt just desinformation och propaganda? Eller jobba med det eller mot det, eller hur vi nu tänker att vi ska jobba med det? Du har varit inne lite på källkritik, kritiskt tänkande. Finns det liksom andra så här strukturella förändringar som vi behöver göra i samhället för att komma åt den här problematiken, tror du? Ja, jag tror att det handlar väldigt mycket om skolan. Ja, men idag, unga, de är ju helt inne på sociala medier och sitter väldigt mycket och följer det på olika sätt. Och då är det nödvändigt att man ska veta hur det fungerar med olika typer av manipulationer. Så att lära ut källkritik och lära ut hur man ser vad som är påhittat, det är en väldigt viktig utgångspunkt, det tror jag är den centrala. Sen finns det ju en mediemyndighet som naturligtvis också kan sprida kunskap kring sånt här. Och just en myndighet för psykologiskt försvar, om den tar upp och säger att nu har det spritts det här, ja, men då ser alla de som har fått de där meddelanden eller sett dem, att de förstår då vad det är. Så att det är väl de viktigaste sakerna.
Just det. För du drog en parallell där till Taiwan. Vi har varit inne på Taiwan även tidigare i exempel. Och du sa att du hade varit där och besökt. Och jag tänker, när du berättar om det, att så här, där finns liksom... Man har en metod, låter det som, där man involverar medborgarna och använder sig av sociala medier som liksom ett verktyg. Och jag tänker, vad är det som jag liksom har gjort att Taiwan lyckas, tror du? Vad är det, vad har du sett när du har varit där och när du har lärt dig? Vad skulle vi kunna liksom lära oss av dem? Ja, men det som gör att det har varit viktigt här är naturligtvis att Kina vill ju erövra Taiwan och inkludera Taiwan i Kina. Så att Kina går ju till ständiga digitala angrepp av olika slag, så att det är någonting som gör det viktigt hos dem. Men sen är det så att, som det har konstaterats i flera internationella undersökningar, så är ju Taiwan den främsta demokratin i hela Asien, och det är en väldigt framstående demokrati, fungerande demokrati. Och då har man tyckt, eftersom det är ett modernt land, väldigt modernt land, och som sagt, det är över 90% av alla följer på sociala medier, så har man tyckt att det är väldigt naturligt att använda sig av sociala medier. Och det är lite olika saker. Hur gör de när de får angrepp från Kina och annat? Jo, då bemöter de det på sociala medier direkt. Och det görs då av ministrar och annat. Och sen är det just det här att man involverar människor inför beslut som ska tas av parlamentet eller läggas av regeringen. Så att människor känner att ja, de kan påverka saker. De blir i alla fall lyssnade på, det är det viktiga. Mm. Tror du att det skulle vara möjligt att göra i Sverige? Tror du att vi skulle liksom kunna ha den typen av medborgarinkludering eller medborgardialoger i Sverige? Det skulle vi säkert kunna ha, det borde vi ha. Alltså vi skulle kunna, man kan tänka sig det digitala på flera sätt. En möjlighet är ju att vi har ju en formell möjlighet, även om den inte används ofta, till lokala folkomröstningar. Jag menar, om 10% av väljarna skriver under att man vill ha en lokal folkomröstning, så blir det det. Och jag menar att man skulle i högre grad kunna göra det på nätet. Man kan inte, i alla fall idag, ha poströstning så att säga på nätet, eftersom det finns en risk för att hackas. Men man skulle kunna skapa sig en kunskap om hur det där fungerar genom att i högre grad ha lokala folkomröstningar och att man ska kunna rösta på nätet. Mm. Så det är ju en som skulle vara möjligt. Just det. Vi var lite inne på det tidigare här under dagen. Vad står slaget om just nu när det kommer till liksom, demokrati och det demokratiska samtalet? Då var data uppe som en sån sak. Den som äger datan äger bilden. De äger, lite som du var inne på med Cambridge Analytica och gänget som du mötte i New York och sådär. Hur tänker du kring just liksom datans roll när det kommer till liksom demokratin och det demokratiska samtalet? Jo, det är det ju i hög grad. Och det med Trump är ju ett sånt exempel som totalt dominerar. Jag började följa honom för ganska många år sedan på Twitter faktiskt. Och det bara växer och växer och växer, antal miljoner som följer honom. Det är helt otroligt. Och det utnyttjar han ju ständigt, och det skapar honom en makt. Därför att om det är republikaner som är mot honom, som kandiderar till poster, ja, då går han in via Twitter och går emot dem. Och eftersom nästan alla som stöttar honom följer honom, så innebär det att han får ett inflytande den vägen, så man ska inte underskattar det där. Så att det är klart att det utnyttjas på det sättet, men det borde också vara en uppmaning till mer traditionella politiker. Ja, men det är ju så att det finns ju knappast någon riksdagsledamot som inte sätter sig på tåget i 3-4 timmar för att tala för 30 medlemmar i sitt parti. Men att man skulle ägna sig någon timme om dagen åt sociala medier och gå in, det är väldigt ovanligt. Det är egentligen bara extrema politiska grupper som gör det. Och de i högre grad också går in på debatter och annat, inte bara på sitt eget. Medan de traditionella riksdagsledamöterna, de har alla Facebook. Men de använder det mest som en anslagstavla. Just det. Dialogen och interaktionen tänker jag är enormt viktig. Och jag tänker uppenbarligen så är det kanske då det som bland annat Taiwan gör rätt, när om jag lyssnar på dig. Du, jag ska ge dig en sista fråga som de andra också har fått. Om du nu får titta i din kristallkula med all din kunskap om demokrati och om samhället och hur det fungerar i världen,
Vad ser du på 5-10 års sikt? Vad har hänt med det psykologiska försvaret? Vad har hänt med de digitala angreppen? Vad tror du är liksom de viktigaste medskicken till de här som sitter och tittar idag? Eller till mig? Jo, jag tror i och för sig att vi kommer att få fler och fler digitala angrepp. Samtidigt så tror jag ändå att vi kommer att få en större del av den politiska debatten på sociala medier. Så att demokratin kan i bästa fall fördjupas, där har ju Taiwan en förebild, kan ju fördjupas via de sociala medierna. Så att det är en bra sak. Men grunden för det måste ju vara att människor har en betydande kunskap. Och det ska skolan göra. Så jag får hoppas att skolan i långt högre grad om några år har sprider kunskap kring sociala medierna. Särskilt dessa dagar när nästan alla yngre sitter och följer det här TikTok på sina mobiler och annat. Eller hur? Du, tusen tack Olle för att du tog dig tid att vara med hos oss idag. Det var fantastiskt. Du får hälsa Fåre så jättegott och så ses vi en annan dag. Ja. Tack snälla.